Där sätter domaren igång matchen. Kommer ett lyft. Kan bli farligt. Och GT med matchen första. Hörna kom in här. Det blir varant. Och avslutet är nära. Tage Hagvall räddar bollen. Men han kör vidare. Hugo Bergman då för Västanfors. Laddar, skjuter. Och det är mål! Som hittar fram till Bölmark. Och det är en vacker. Loggen av. Han kommer långt. Han kommer långt. Långt. Han får med sig en straff. Är det? Kan han vara det, va? Gamla GT-spelaren. Höjer klubban, skjuter. Och det är mål. Ah. Hörnan som kommer in här. Och det är Bergman som skjuter. Han har gjort hattrick idag. Österlund går på eget avslut. Skjuter. Blir farligt. Blir det typ rör i mål. Hittar ut till Dejfors. Kommer in i straffområdet. Spelar in den och det är mål. Oh. Fint spel. 12. Han kan in göra. Han går ut i vinkel. Skjuter. Räddar Hagvall. Loggen av. Ta sig in i mitten, skjuter och i mål! Han gör det där mycket bra. Tillbaka till Haglund. Spelar in den. Det är farligt, det är mål! Det är mål. Till Fredriksson. Så han laddar, skjuter. Och det är en jätteräddning från Hagvall. Så drar iväg lyftet. Det är nära. Och den går fram till Rosvall som trixar. Och han gör mål! Vilket mål, Rosvall! Loggen av. Ladda, skjuter. Och det är mål! Mål! Han kan avgöra.